Himlen är här och lyser frid på jorden. Glädjen är stor i ett barns glada ögon borten. Välkomna, yay! God jul, eller snart god jul. Välkomna till Synkat podcast avsnitt nummer... Vi vet inte. Åh jäklar, nu har vi kommit upp i så många avsnitt att vi inte vet vilket avsnitt det är. Nej, jag har ingen aning. Jag skulle kunna gissa på typ 13 eller 14, men... Jag tror 12. Ja, då, ni vet, ni hör, ja, ni ser. Ni hemma. Ser och vet. Välkomna tillbaka till Synkat podcast, podden som handlar om allting och ingenting. Vi bara pratar om vad som pågår i vårt liv eller inte pågår i vårt liv. Följ oss på sociala medier, Synkat podcast, där vi gör överallt. Mm. Tack. Välkomna hit. Det där lät som en... sån här, om man skulle YouTubea liksom burp sound effect, så skulle man få den där rapen. Du vet väl att det är jag som är liksom de ljudeffekterna. Alla de klassiska rapeffekterna, fiseffekterna. Shit, Wilhelm scream. Ja. Shit, är det du alltså? Ja. Får höra. Nej, jag glömde bort det. Hur fan låter han då? Han är mer såhär, wow! Ja, just det. Ja, det som Mario, jag typ. Som Mario. Faktiskt. Jag vet inte ifall alla där hemma vet vad Wilhelm scream är faktiskt. Hubbe, lägg in den här. Det är Wilhelm scream. Världens mest kända skrik måste det väl vara. Oh ja, verkligen. Jag kollade på någon film. Om det var vänta. Chock att Josef har kollat på en film. Star Wars var det. Ja. Och där hörde jag ett Wilhelm scream och då sa, "Åh, det var Wilhelm scream." Och det jag bara, va? Fattar. Så jag började googla upp och började komma in på en artikel om historien bakom det. Mm-hmm. Började aldrig riktigt läsa, men för jag glömde fokusera på något annat och glömde bort att läsa. Men jag skulle vilja läsa vad det kommer ifrån, för jag vet själv inte. Jag vet bara att det är en så här grej som många filmskapare använder. Ja. Som en liten, om det är någon form av easter egg eller liksom någon form av sån här homage till jag tror det där skriket eller liksom, för den är med i alla Sagan och ringen filmer. Den är med i Game of Thrones. Mm. Den är med i House of the Dragon också säkerligen. Det kan jag inte minnas exakt. Jag minns att den är med i Game of Thrones. Jag hör den i Star Wars. Osäker på Harry Peter. Ja, jag vet faktiskt inte. Alltså, jag tror att det är från en ganska, alltså riktigt gammal film. Ja, det här är bara, nu bara killgissar jag här. Ja. Från en gammal film. Kilsar. En gammal film där det är någon karaktär som heter Wilhelm som faktiskt skriker så. Och som har bara plockat den soundbiten. Jag tror det kan ha någonting att göra med att man vill ha någon igenkännandes faktor. Alltså såhär, de som gör filmerna såhär bara, okej, men vi vill inte att publiken ska så här, känna sig för vilse i det här. Så vi tar någonting som folk har hört liksom. Då känner man, alltså inte liksom att man tänker på det, men att såhär, vad heter det? Subconsciously så känner man liksom så, men det här känns tryggt, jag känner igen det här. Ja. För det är inte bara Wilhelm scream som folk använder om och om igen, det finns massa sådana ljudeffekter som ofta används. Men den, just det skriket är ju så distinkt. Mm-hmm. Ofta så att det är i liksom krigsfilmer och sådana grejer. Mm. Eller i filmer där ett form av slag tar plats. Mm. Och det är mycket så här, det är som så här folk verkligen så här, man ska säga verkliga ljud så folk försöker ändå. Och sen helt plötsligt från ingenstans ramlar någon av en mur och bara liksom Wilhelm screamar skiten över sig och det låter alltid out of place, och därför så tänker jag att det är inte för, alltså så här, folk och så här, jag vet inte, folk säger, men det är igenkänningsfaktor, folk säger, det där screamet känner jag igen, vilken bra film det här var. Ja, nej, inte att man tänker direkt, jag känner igen det här skriket, vilken bra film det var, utan jag känner igen det där skriket, punkt. Alltså det behöver inte vara mer än så, jag känner tror igen att det. Är så, nu sitter vi och pratar här och jag har nämnt filmer, tror du att de har uppnått sitt mål med att ha det här skriket? Det är ju jag bara, shit, de här filmerna har ett Wilhelm scream. Ja, det kanske och så, där. Och så sprider jag det till dem där hemma. Så bara, shit, vad är ett Wilhelm scream? Ah. Och så kommer vi på alla filmer som att Wilhelm, det är gratis marknadsföring kanske. Ja, det kanske är där det handlar om. Marknadsavföring blir det här istället, jag pratar om det. Men det kan nog vara så. Men det finns, jag hör, vad fan var det jag kollade på? Det var i någon film eller serie som jag kollar på där man hörde någon som tappade tallrikar typ. Ja. Där finns det en ljudeffekt som används
alltid Wilhelm scream. Nej, men det just det här kraset av keramik låter exakt likadant. Mm. Och nu kommer jag på med den klassiska kattljudeffekten. Jaha. Det var något fel på din katt kanske. Men ja, det finns ju ett sånt alltså ja, något sånt, ja, det var bättre, det var bättre. Ja. Som ofta används också. Så, vilken är din favoritljudeffekt i filmer som du hör ofta? Skriv en kommentar och skriv exakt hur det låter. Ska jag säga fonetiskt eller? Ja, just det. Oh, fonetik är ju roligt. Okej, välkommen till fonetikpodden. Ni såg inte min blick där som jag slängde mot kameran säkert, men ja, jag försökte så här himla med ögonen och se lite uttråkad ut. Fonetik är intressant. Ja. Men jag har läst 2 kurser om fonetik, en i svenska, en i engelska. Det är inte jätteroligt när man sätter sig in i det. Är det nödvändigt? Man glömmer bort det direkt. Jo, men alltså, jag menar, vad är det till för egentligen? Så att vem som helst ska kunna veta hur det uttalas. Är det internationellt? Fonetik är languationellt. Vad fan betyder det? Att det är specifikt för varje språk. Det är inte så att en symbol som vi använder i svenskan, om man använder en symbol för ett engelskt ord, att det kommer betyda samma sak, tänker jag. Okej, men säg ett sammanhang där du måste veta hur ett ord uttalas utan att ha hört det en gång. För det är om du läser böcker, typ. Okej. Och det inte är ditt main language. Okej, men då innebär det ju att man först måste lära sig fonetik. Ja. Innan du lär dig svenska då, om du ska kunna läsa allting från första början. Kan det inte då vara lättare så här, om du läser en bok, det kanske inte är ditt, svenska kanske inte är ditt första, ditt primära språk. Kan man inte då fråga någon som har det som primärspråk, hur uttalar man det här ordet? Men tänk dig om du bor i Tanzania liksom, hur många svenskar har du kontakt med? Ska du gå in på r/Sweden och lyfta frågan? Varför inte? Vi har ju all möjlighet nu att gå ut på internet och fråga. Nu så antar ju du att alla har tillgång till. Ja, det är sant. Okej då. Men så i ditt scenario så är det någon som lär sig svenska som bor i Tanzania men som först har lärt sig fonetik. Ja. Jag vet inte. Det är svårt att motivera varför fonetik finns. Men det hade ju varit bra om det var internationellt. Tänk då om vi det hade. Det kanske är det. Om det är det, då är det ju bra. För då har vi ett internationellt språk som kan lära oss andra språk. Lär dig fonetik, men så kan du lära dig vilket språk som helst. Men jag tänker typ AI fonetiskt. Ja. Nej. Det är väl ett ä, tänker jag. Det vet inte alla vad det är. Jag vet inte alla vad det är. Var det er? Eller nej. Ja, okej. Okay. Men så jag tänker att det känns som att det inte kan vara ett internationellt accepterat system för alla. Det måste vara språkligt specifikt, tänker jag. Mm. För att man har ju såna här symboler, alltså det finns som ett kolon, fast det är som två pilar som pekar mot varandra liksom. Som också betyder någonting ljudmässigt. Som är väldigt svårt att säga. TH på engelska har ju ett fonetisk symbol. Mm. Har det ju inte riktigt i. Vi har inte samma ljud i svenska liksom, om man inte läspar då, men då försöker man ändå säga någonting annat. Hejsan. Skriv hejsan med engelska fonetiska symboler. Hejsan. Men ja, någon där ute kan tjäna stora pengar på att göra det internationella fonetiska språket. Jag sa förut, jag har läst 2 fonetiska kurser och ändå kan inte jag sitta och svara på en sån enkel fråga som att är det här ett globalt accepterat system? Ja. Jag vill bara tillägga då att de här kurserna var inte enda som fonetik, utan fonetik var ett delmoment av det. Ja. Men vet du vad, jag ska faktiskt jag kan faktiskt ställa den frågan med någon som kan, för jag ska faktiskt klippa mig imorgon. Så jag tänker att jag kan ställa den frågan till bra. Min frisör. Mm. Kanske vi kan komma med ett svar. Hur ofta klipper du dig? Nu har det faktiskt gått lång tid. Jag är väldigt skäggig och väldigt långhårig. Lång tid? Du klippte dig ju för typ några avsnitt sen. Ja, men några avsnitt blir ju veckor. Ja, veckor, ja. Ja, men alltså, grejen är att jag vill ju ha kort hår egentligen. Ja. Så mitt hår blir ju långt. Men det blir långt fort, tycker jag. Okay. Nu har det gått. Jag tror att jag klippte mig innan Dreamhack. Typ veckan innan. Så det brukar gå 4-5 veckor mellan att jag klipper mig, tror jag. That's insane. Typ en gång i månaden.
Ja, typ en gång i månaden. Men det är ju... 12 gånger om året säger vi på ett snitt. Mm. Vad kostar en klipptid för dig? 400. De känner ju igen mig där, så att de betalar ju de mig. De vet att du har pengar. Ja, nej, de betalar ju mig för att jag ska klippa mig där. Ja, det är så sponsrad av din frisör. Shit. Alltså. Alltså, jag lägger aldrig upp något. Nej, men det är inte billigt, är det inte. Men det blir bra, så jag då man liksom så här. Lägger du lika mycket per månad på att klippa dig som jag gör per månad på snus? Hur mycket lägger du i månaden på snus? Ungefär 600. Någonstans där, en ballpark. Var inte sagt, snackade inte du om att du skulle betala 2000 kronor i månaden för snus? Nej, det här var ju om EUs förslag skulle slå. Ja, ah, okej. Okay, det här var ju ett hypotetiskt samtal. Okay. Teoretiskt samtal. Är det inte mer än 600 kronor? Nej, det är det faktiskt inte. För det är ungefär 3 stockar i månaden. Och en stock kostar ungefär 200. I alla fall om jag beställer. Om jag går till en mack och köper det så blir det ju 3 gånger så dyrt. Okej, men då spenderar jag mer pengar i månaden på att klippa mig än vad du gör att snusa. Frågan är vad som är mest hälsosamt. Man blir ju... jag ska inte hitta på något. Jag läste ett förslag från EU att de ska höja priset på att klippa sig. Hur alltså, mycket skulle du kunna spendera? Jag skojar, du skiter. Nej, alltså det är billigare för mig att klippa mig nu än vad det var när jag gick hos en barberare i GBG. Mm. Det kan jag säga. Men jag tror att jag betalar cirka 800 någonting för att klippa mig. Men då är det ju, alltså jag klipper mig inte bara, utan det är ju skägget också liksom. Ja. Och jag blir nöjd med resultatet. Och jag tycker om det, alltså älskar att det här är anledningen till varför jag egentligen funderar på att snagga mig. Det bästa med att vara nyklippt är när man har duschat och kan dra handen genom håret och det blir torrt. Alltså här i nacken och så. För jag klipper ju så himla kort här, så jag bara, och där är det torrt sen liksom. Skönt. Det är faktiskt gött. Och ha kortare hår, då blir man väldigt snabbt torr i håret. Mm. Det är sant. Det är skönt. När du hoppar vidare in på dusch här nu. Mm. Jag bara tar varenda liksom spår här och så springer vi med det. Ja. Jag läste på Twitter för några månader sedan. Det här ja, så. Att någon skrev så här, folk som inte liksom borstar av sig excess water, alltså överblivet vatten på kroppen innan man börjar torka av sig med handduken är ju dumma i huvudet. Mm. Sa den här tweeten. Jag står inte riktigt bakom att man är dum i huvudet om man inte gör det. Okay. Men så ofta som jag kan, så ofta som jag minns, så gör jag det. Jag liksom så här, av från bena och armarna och så liksom. Och så försöker jag, när jag har längre hår så kramar jag ur det, men nu så här, liksom skvätter du ur håret lite grann. Mm. För att annars så blir ju handduken bara blöt innan man själv är torr. Mm. Gör du sånt? Hur ställer du dig inför det här? Ja. Nej, men alltså jag är ju född hårig, tänkte jag säga. Men alltså jag är ju, du vet ju att jag var nära på att få en roll i Sagan om ringen som hobbitfötter. Ja, precis. En close-up. Så. Ja. Ja. Alltså jag är väldigt håriga ben. Alltså, vi brukar säga att jag är väldigt hårig. Ner till axlarna. Ner hit. Och sen så blir det tutt. Och sen så börjar det liksom någonstans från naveln igen. Och så blir det väldigt hårigt. Raggarstängen går ända ner till lilltån. Snubbla på den ibland. Nej, men så... Och i hår, som du säger, fastnar det ju mycket vatten i håret och så på kroppen också. Så jag kör ju liksom, det är som att jag har en fönsterskrapa med mina händer och bara drar längs med hela benet. Och sen så bara försvinner allt vatten. För att det är ju som du säger, vem vill torka sig med en blöt handduk? Mm. Så blir ju blött innan du hinner få chansen att torka dig då. Ja. Så nej, det är ett hett tips. På tal om dusch. Mm. Vad gör du sen? Nej, jag skojar. Men när du duschar, beskriv hur du gör när du duschar. Okay. Beskriv hur du ser ut. Ja, längd på olika... sjukt snygg. Jag går in i duschen. Sjukt snygg. 10 centimeter. Men då räknar jag ihop hur långa mina tår är totalt. Mm. Så. Jag fick faktiskt en fråga en gång. Nu blir det sidetrack här. Okay. En så här riktigt så här funderande hög tanke av en lagkamrat i division 6-laget jag spelade i. När jag spelade fotboll. Rocket League? Nej.
Vi duschar ju inte efter Rocket League-matchen. Va? Gör ni inte? Det är ju för fan e-sport. Vi drar på kön på Discord och så går vi in i duschen tillsammans. Ja, då drar vi till omklädningsrummet, gubbar. Nej, men så här var det. Ja. Jag spelade fotboll i division 6. Okej. Okay. Vilken är den? Är det den högsta divisionen? Det är den lägsta divisionen, okay. Om man inte räknar med typ korpen. Okay. Vi duschade efter en match eller träning, något av det. Mm-hmm. Jag hade så här trippeldusch med mig typ. Och jag tar det i handen. Ja, just det. Ja. Trippeldusch, heter det inte dubbeldusch? Det heter väl dubbeldusch, men det finns ju så här head, shoulders, knees and toes. Alltså det, så här, det står så här 3-1 typ, okay, för män. Ja, liksom. Ja, luktar man står det också bara, för det behöver inte specifieras mer än så. Det luktar karl. Och då tar jag shampoo, eller ja, den här tvålen då i handen. Mm-hmm. Och så börjar jag på bröstet och smeta. Va? För att skapa ett skum. Okej. Okay. Men det är bara i scenariot där jag har smeta. Där jag inte ska duscha håret. Ja. Så börjar jag på bröstet med kroppstvål. Mm. Och den här lagkamraten så här, tittar mig bara. Börjar du på bröstet? Så här, liksom verkligen funderar. Börjar du på bröstet? Ja, bara, jag har alltid gjort det. Typ. Men okej, okay, så här gör jag när jag duschar. Om jag ska duscha håret så är det shampoo i håret. I med den. Och sen skölj av. Och sedan tvål, börja på bröstet, in i armhålorna, upp över nacke, hals, neråt, runt de andra delarna, runt midjan och så. Och sen hela långfingret upp i där bak, så att man blir riktigt ren ända upp i... Jaha. Ja, och sen... hela långfingret? Och sen liksom låret, knäna, ner till vristerna. Mm. Så. Så inte fötterna? Nej. Okej. Okay. Ja, jag förstår hur du gör. Själv använder jag tummen, inte långfingret. Ah, okay, yep. Men hur är din... hur länge duschar du? En normal dusch, hur lång tid tar den? En normal dusch tar... Du, så här, 10. Du duschar inte för att det har varit kallt ute eller något sånt, utan det är så här, en dusch som du gör en vanlig dag när du egentligen inte måste skynda dig till någonting, men du vill ändå så här, duscha normal tid. Okej. Okay. Det... Ja, jag kan säga att jag duschar aldrig för att det är kallt ute. Om jag är kall så är det sista jag vill göra att duscha. Varför? För att då blir jag varm och då blir jag ännu kallare när jag kommer ut ur duschen. Jaha, okej, okay, fattar. Det blir en, ah, okay, det blir en ny temperaturkontrast igen som är ännu värre. Så att hellre då en kall dusch om jag är kall. Det gjorde jag idag. Men då blir du kallare. Nej, jag blir bara fortsatt kall. Det är fortfarande, en kalldusch är fortfarande varmare än vad jag kanske min kroppstemperatur är. Okej, okay, alltså det är inte en kall kalldusch utan det är en ljummen dusch kanske då? Ja, precis. Inte 40 grader utan kanske 30. Nej, men jag skulle nog säga kanske 27. Ja, okej. Okay, ja. Det känns som kroppstemperatur så liksom. Och Olivia, vänta, är din kroppstemperatur 27? Aj fan, aj Olivia, jag tror jag har feber då. 37 grader står det på tempen. 10 graders feber. Vad fan? Nej, jag tänkte inte så långt där. Vad fan är det? Du är ju stendöd när du har 40 graders feber då. Olivia hade kallat det jag duschar i för minusgrader. Okej, okay, jag fattar. För hon duschar typ i 56 liksom. Åh jävlar. Ja, men jag skulle säga att tiden på min dusch är väl ungefär mellan 10 och 15 minuter. Mm. Jag försöker hålla mig närmare 10. Mm. Men det känns rimligt. Mm. Hur mycket vatten gör du av med, tänkte jag säga. Men, ja, det har jag inte räknat. Stoppar du vattnet när du tvålar in dig? Nej. Va? Va? Det här, gör du det? Jag har aldrig fattat folk som inte gör det här. Ta alltså, bara ett steg. Min dusch består av 3 moment. Okay. In i duschen, bli blöt. Stäng av vattnet och löddra in. 2, skölj av skiten. Simhalsdusch. Ja, för det är en sån man trycker på så slutar det. Nej, men alltså, för jag, du måste använda så jävla mycket tvål annars. För att om du står i duschen medan det... Och du så står bara, ju inte i vattnet när du tvålar in. Men varför har du duschen på då? Du slösar ju massa kan, vatten. Din kan, miljöförstörare. Så man bara kan gå in. För det är så jobbigt att bara vrida på igen. Ja, för att vår dusch är ju också ett badkar. Okej. Okay. Så då måste du vrida på... Sen så ska jag inte hitta på att jag gör det här bara för att det är ett badkar. Jag var ju likadan när jag bodde hemma hos mig själv i min andra lägenhet som inte var ett badkar. Vilken tur att din lägenhet inte var ett badkar. Ja. Hyrorna har blivit så tokiga. Jag bor i ett badkar.
Nej, men jag stänger inte av vattnet. Jag går ut. Men sen... Du går ut? Sen vill jag inte... Jag vill inte vara för uppe med mitt privatliv här. Men ofta så samduschar vi också i vårt hushåll. Alltså hela huset? Ja. Hon som står och ristar den här mattan. Ja. Jag kommer in och duschar sen. Vi försöker spara vatten. Ja, men det förstår jag. Ja, men om ibland jag och Olivia påklädda såklart duschar tillsammans, så blir den ena blöt och sen så går den ut och tvålar sig och då blir den andra blöt och så byter man. Okej, jag förstår. Så att, ja, men, okej, jag fattar. Men du samduschade ju inte med dig själv när du bodde själv. Nej. Så varför, det finns ingen anledning till att inte stänga av vattnet? Nej, jag har lite grann av en ick, tror jag, mot att få liksom schampo och tvål på handtag och såna grejer. Okej. Jag vet inte varför. För då måste jag skölja av det sen. Ja, då kan du ju bara waterbända till det. När du drar på vattnet sen och sen, ja, då sköljer du så bara... Ja. På handtagen. Jag vet inte varför jag tycker det är jobbigt. Nej. Jag tycker det är jättejobbigt att liksom hålla i ett duschmunstycke om jag har liksom tvål eller schampo på mina händer. Mm. För då måste jag... Då blir det halt och... Ja, okej, jag fattar. Ja. Men jag ska sluta slösa vatten. Jag tror också att jag har... Det sen barndomen. Alltså, jag vet att jag är kanske minoritet här att inte fortsätta bara ha vattnet i rinnande. Men alltså, när jag bodde hemma hos mina föräldrar så hade vi, alltså, vi hade ett pannrum som man eldar för att få upp värmen, och det var också till varmvattnet. Så för att spara på varmvatten, så liksom duscha och sen stänga av medan som tålar in sig, för att det är ingen nytta att slösa på varmvattnet då. Nej, just det. Och ja. Och jag duschar typ 5-10 minuter. Så lång tid tar det för mig att duscha, ungefär. Mm. Nej, men det var spännande. Men du, vad hände egentligen med Flexbert? Fan, saknar Flexbert alltså. Inte en enda tonåring som jag ser ute nu när det är mörkt har reflex på sig. Nej. Vi behöver Flexbert de här tiderna alltså. Bring back Flexbert som modeikon, känner jag. Ja. Men alltså, för... Nu är det ju hemskt när man kör bil och ser alla som... Eller nej, inte ser alla. Nej, precis. Alltså typ igår när jag skulle åka och hämta Anna från jobbet, så kom jag i en korsning och så var det en bil som jag mötte då i korsningen. Och bakom, över övergångsstället, när det var rött, så kommer det någon helt klädd i svart, inga reflexer, och jag fick liksom nita bromsarna för att det skulle gå över. Den tänkte att skulle gå över och jag hinner inte se. Dels för att det var gick bakom. Då är ju min uppgift såklart att hålla koll på det. Men också för att det tar ju mycket längre tid att se att det är någon. Om den inte har en reflex på sig, när det är så mörkt ute som det är. Mm. Så ha reflexer på er. För fan. Ja. Skärpning faktiskt. Jag skulle vilja gå på vänster sida av vägen också. Jag vet att alla kids där ute, ni gör inte det. Jag lovar, jag har jobbat i skolan. Jag vet... Hur ni... Ingen, de gör inte det. Jag blir galen alltså. Mm. Fotgängare på vänster sida. Ja. Jag är ju den här jobbiga läraren som när man är ute och går med klassen som skriker 3 gånger i minuten. Gå på vänster sida! Mm. För de sprider ut sig som en jävla liksom, här, som en marsch liksom. Över hela gatan, så kommer det cyklister och bilar och grejer som inte vet vad de ska ta vägen. Mm. Gå på vänster sida. Gå på vänster sida. Det är väldigt, väldigt viktigt faktiskt. Det var ju typ bra det första man lärde sig. Ja, man läser det på, alltså har du sett liksom förskoleklasser var ute och gå? Mm. Rakt led. Vänster sida av vägen. Mm. Allihopa. Fucking går och håller hand med varandra nästan. Mm. Sköter det asbra. Sen så händer någonting när de börjar ettan, tvåan. Då glömmer de bort. Då blir man mer dum i huvudet. Mm. Och de som inte omlär sig det fortsätter vara dumma i huvudet. Mm. Shout out. Till alla dumma i huvudet där ute. Ja. Ja, nej, men jag kom att tänka på det igår när jag körde bil och det var så mörkt ut och man knappt så hälften. Men Flexbert, det var ju, kom inte typ Flexbert till våra skolor och bara... Jag har inte sett Flexbert annat än på reflexer. Har du inte sett Flexbert-hjälmen? Det var typ en röd och silvrig cykelhjälm. Jo, den har jag sett. Det var många som hade den. Och sen, jag tror jag hade någon Flexbert-ryggsäck. Ja. Men du som har jobbat i skola på senare tid, det har inte varit något Flexbert där, eller? Nej, absolut inte. Stackars föräldrar som har barn nu för tiden, när sociala medier är så stort som det är. För att barn i liksom lågstadiet har ju märkeskläder. Det kommer bli dyrt. Jättedyrt. Och jag, det här är en rak historia från min tid som lärare på mellanstadiet. Mm. Gant-tröjor.
Där ja. Som det bara står Gant på stort. G-A-N-T. Var svin inne. Mm. Ett tag. Och jag uppmärksammade till och med hur inne det var. Alla hade det. Alla liksom så här ändå... Jag frågade så här, varför alla Gant-tröjor? Bara, ah, det är så jävla, de är så jävla snygga, det är skit inne liksom. Vad är det för ålder här nu? Som alltså har 4 det på... till 6an liksom. Ja. Så 9-12 liksom. 9-12, ja. I den åldern. Märkeskläder. Mm. Och sen en och en halv månad senare så var det ute. Mm. Det var whack att ha på sig Gant-tröjor. Jag vet inte vad det är som styr det här. Om det är något post på sociala medier som de ser. Eller någon influencer som har sagt. Eller så här. Jag vet inte vart det kommer ifrån. Men alla var överens om att det var inne ett tag. Och sen helt plötsligt var det ute. Ja. Med Gant-tröjor. Och jag fattar inte. Om man undviker att köpa märkeskläder så riskerar man ju inte att märket blir out of style. Nej. I det här scenariot. För att de här tröjorna kostar säkert 800 spänn. Mm. Runt där, säkert mer. Som man köper till sina kids som de har i en månad. Mm. Are you serious? Stackars föräldrar som står på er. Ja, verkligen. Men sen, så är det ju också med saker som är inne. Alltså det är ju inne ett tag och sen försvinner det. Men jag tror att det går mycket fortare nu än vad det gjorde för oss. Kommer du ihåg liksom, alltså det var ju ett tag var det ju super inne att ha sådana här Fred Perry track tröjor. Förstår du vilka jag menar? Den zip up så här och så var det en hög krage som gick upp så här. Det är tracksuit thing. Men det var ju ändå liksom, då kanske det var ett år att det var snyggt precis. Liksom. Men det går ju så jäkla fort. Och sen tycker jag man ska skilja på märkeskläder och alltså märkeskläder. Det finns ju märken som inte är dyra men som är liksom bättre kvalitet. Ja. Men sen så tycker jag kanske samtidigt att alltså någon som går i mellanstadiet, den kan ha på sig en t-shirt för 99 spänn för att den kommer växa ur den om en månad. Ja, liksom. Precis. Jag skulle aldrig köpa någon sån märkeskläder. Fy fan, lägg av. Var egna, okej? Okay? Ja. Ni behöver inte ha märkeskläder för att passa in, utan hitta er egna stil. Och om er stil är märkeskläder, då tycker jag synd om er, för det kommer bli jävligt dyrt. Jag blir så cringe. Jag cringear lite grann. Jag blir så cringe. Jag är ju alltid cringe, det vet du. Men jag cringear också när folk liksom är så hängivna till märken. Ja. Som är jättedyra, svinstora. Man tänker så här, det här är fucking biljonärer som gör de här tröjorna. Mm. Och överpriserar dem och ni köper dem. Jag såg en EPA-traktor häromdagen som hade Supreme-loggan istället för en reggplåt. Ja. Och jag så här, men är du, nu får du väl lugna lite grann liksom. Mm. Hur mycket balle kan man suga av, men alltså så här, av ett märke liksom. Hur cool kan man tro man är när man så här, gör gratis reklam för ett av de mest kända, mest överpriserade märkena där förmodligen ägarna och alla som jobbar med det är extremt, extremt dunderrika och skiter i dig i din EPA-traktor. Mm. Förlåt, jag blir irriterad. Ja, men det är okej. Okay. Mm. Det är okej. Okay. Ja, det är ju torsdagen innan julafton. Jajamän. När ni hör det här. Vänta, det blir alltså torsdag, blir ju den 22 då. Den 22. För julafton är på lördag. Mm. Det är mindre än en vecka kvar till julafton. Ja, det är 2 dagar kvar när ni hör avsnittet då till, om ni lyssnar på torsdagen till julafton. Om ni hör det här på torsdagen och klockan inte har hunnit bli 18 än så kan ni gärna komma in på min Twitch-kanal, twitch.tv/piloten. Får ni komma och mysa på min julkonsert. Just det. Med lite musikframträdanden från mig själv och några andra bland annat. Och kanske lite jultal från personer ni vet vilka det är. Och sådana. Ja, mysigt. Så, ja, det är någonting jag har planerat sedan i juli. Oj! Allt skiter sig, men det blir bra ändå. Det kommer säkert bli jättebra. Jag ska försöka se till att hinna in och kolla. Jag har... Vilken press jag lägger på mig själv när jag säger att jag planerat det från juli. Ja, jag fick idén i juli. Jag skrev till några medverkande i juli. Och sen har jag börjat egentligen planera det från början av november. Mm. Men planera för mig är ju att bestämma ett datum. Ja, och sen bara börja skriva till några. Försöka få in folk och vara med. Ja. Så att det är inte så att jag kommer ha någon speciell scen och flashig studio och grejer. Utan... Är du redo med allt då? Har folk skickat in där de nej, ska? Nej, nej, nej. Det blir en nedskalad version. Det kommer bli asmysigt. Mm. Nej, men jag ska försöka hinna in och kolla. Om allting går som det ska så kommer jag att umgås med min brorson på torsdag. Mm. Så vi kanske sitter och bygger Lego eller någonting. Inte fan vet jag. Nice. Jävligt kul att bygga Lego. Mm. Han är så jävla bra på att bygga Lego med. Han är som oss alltså.
Eller vi nästan var bättre. Vi var rätt dåliga. Ja, men det är skillnaden också. På vår tid, när vi fick våra, när man köpte ett nytt Lego-set. Tänk här nu, du köper fucking ett flygplan. Så får du den där, öppnar upp den. Och så har du instruktionsmanualen. Först och främst, du får en påse med alla delar i. Och så får du instruktionsmanualen. Och så är det så här, okej, börja med den här basplattan. Tack. Sen så bläddrar man sida till sida två. Och så bara, okej, nu har det hänt någonting. Okej, där sitter en ny del, tror jag. Ja, just det, för den har inte jag satt dit. Men är det något annat som har hänt? Man måste så här, inspektera, liksom, vad har ändrats från första till andra bilden. Ja. Och nu, i de nya seten, så är det så här, du öppnar upp. Och sen så har du flera påsar, om det är ett större set. Så har du flera påsar som är markerade 1, 2, 3, 4, 5, till exempel. Och så är det så här, okej. Och så öppnar instruktionsmanualen. All right, öppna påse nummer 1. Och så är det de delarna man behöver där. Och sen så är det liksom, det är bilder på typ händer som håller i de bitarna som du ska sätta dit. Och sen så visas en ny bild var de ska sättas dit. Det spökar. Ja, det gör det. Det är, för er som lyssnar nu, det rör sig här i rummet utan att vi har gjort någonting. Så det är väl julspöket nu. Men i vilket fall som helst, han är jävligt snabb på att bygga ihop dem. Är det som en IKEA-manual nu liksom? Ja, det är verkligen supertydligt. Och sen så, han leker med Lego så att han... Han bygger ihop den där och sen så är den klar, så han ställt upp den. Sen kanske nästa dag så tar han isär den och så bygger han den från början igen. Alltså, så han gillar att följa den här instruktionen liksom, och han gillar att det ska vara fint och prydligt. Nice. Men jag ska lära honom att bygga Lego. Freehand. Freehand. Oj! Vi hade ju asmycket Lego, det vet ju. Vi byggde ju med det Legot när vi var alldeles för gamla. Ja, jag tänkte säga, det låter som att vi så här byggde med Lego när vi var liksom 7 år gamla, men Vi var ju väl in i våra tonår och byggde Lego ihop, du och jag. Man kan bygga Lego. Det står ju för fan typ 0-99 på de där eller någonting. Så. Vilket är sant. Ja. Det är bra gjort av Lego. Men. Lego är ett företag man kan stötta även fast de har så mycket pengar. För de har fan gjort det bra. Rätt dyrt med Lego nu dock. Ja, det var dyrt redan på vår tid, tänkte jag säga. Men nu, alltså, tänkte så här. Folk som har hållit på sitt Lego och kanske har så här, ja men nu alla mina barn är liksom 40 plus, liksom har egna familjer, bor inte hemma. Vi har bara en stor liksom så här, låda de har under sängen full med Lego. Typ två så. Man kan ju sälja det svindyrt alltså, till folk som alltså, då, om man säljer det billigare än vanliga Legot så blir det ändå väldigt mycket pengar som man kan sälja till folk som är såhär, oh shit, vi vill ha väldigt mycket Lego hemma, men hur ska vi göra det utan att spendera 70 000 kronor på olika Lego-sätt och så här färglådor och liksom man kanske hemma och leta alltså. Grejen är också att de flesta set som säljs idag är ju liksom, det är så många specifika delar, alltså så här, små detaljer, så om man sen då vill bygga fritt så har man inte så många av de här stora klossarna som man fick förr. Men i alla fall, vi hade mycket Lego när jag var liten, och vi hade också ärvt Lego av min pappa, för han köpte Lego när det där kom liksom. Så vi har många gamla delar också. Men vi hade ju så här vägplattor liksom. Så vi byggde ju en hel stad, och nere i våra källare så hade vi ett stort bord som vi byggde allting på. Det vill jag ha när jag skaffar hus. Så vill jag ha antingen bara så här modell, kanske inte specifikt Lego då. Nej. Men så här bygga liksom en tåg. Ja. Det modelltåg, så det skulle vara jätteroligt. Jag har sett på TikTok typ så här, sådana som är super inne i Dungeons and Dragons som bygger stora liksom modeller och sen målar sina karaktärer och sen är Dungeon Masters och liksom visar på en hel stor plan liksom. Sånt är ju fränt alltså. Det skulle man ha. Helvete. Ja. Enda anledningen till varför man vill bli rik är för att man ska kunna köpa så mycket Lego man vill. Sant. That's it. Ja. That's it. Hur mår du? Oj. Vad har du gjort? Jag hade inte ens tänkt att fråga dig. Nej, jag har jobbat hårt med att försöka förbereda mig för de här jobb. Du ställer så jobbiga frågor till mig. Ja, det var det första du sa när du kom hit. Bara, jag måste fundera på vad jag har gjort helgen. För hur jag mår. Jag hade försökt hela förmiddagen, alltså på morgonen. Ja. Och sätta igång den här tankeprocessen. Jag kunde bara inte komma på vad jag har gjort. Jag måste också tänka på vad jag har gjort. Ja, jo, jag vet exakt vad jag har gjort i helgen. Alltså, det var inte där du frågade. Jag mår bra. Jag är lite trött. Jag är inne på, nu ska vi se här, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag, tisdag. Det här är min tionde dag av working without rest one day. Liksom.
och jag har några dagar kvar innan det är jul och lite lugnt. Så I'm a little bit tired, but I'm good. Jag är taggad på jul och nyår och så att det ska bli gött. Nice. Och jag kan inte dra vad jag gjorde i helgen, för det går väldigt fort med. Jag streamade ju hela helgen. Fredag, lördag, söndag så hade jag julestreams helg. Så jag streamade, jag tror jag, fan, hur många timmar blev det? Det blev 11 timmar på lördagen och så var det typ 6 timmar på söndagen och fredagen. Så nästan 24 timmar eller någonting, jag vet inte fan. Ja, det var kul. Vi samlade in pengar till Musikhjälpen. Och delade ut lite julklappar till Twitch-subscribers. Mm. Det gjorde jag. Hur mår du? Jag är också lite trött. Mm. Annars är det rätt så bra med mitt ish. Mm. Så. Och vad har du gjort i helgen? Det är den stora frågan. Jag har ju, det tog mig alltså seriöst 2,5 timme att komma ihåg vad jag gjorde i helgen. Mm. Jag lyckades komma ihåg det precis när vi började spela in här. Ja, för precis innan vi satt och spelade in så satt jag liksom med huvudet mellan knäna och liksom, vad fan har du gjort? Ja. Och jag var tvungen att liksom tänka, jag kommer bara ihåg första delen av fredagen. Mm. Jag kommer inte ihåg någonting från lördagen. Det var inte förrän jag tänkte på vad jag gjorde på söndagen som jag kom ihåg vad jag gjorde på lördagen. För på lördagen gjorde jag planer inför söndagen som jag sedan inte genomförde. Okay. Så då kom jag ihåg vad jag gjorde, vart jag var på lördagen när jag gjorde planerna på söndagen. Mm. Och därför vet jag. Så fredag var jag i plugget på förmiddagen. Okay. Allt jag minns. Mm. Ingen aning vad jag gjorde på fredag sen. Faktiskt. Okay. På lördag jobbade jag. Och sedan när jag kom hem så åkte vi hem till Marcus och Elin och spelade lite brädspel. Just det. Och tittade på lite grann på din stream, Timmy stream, Timmy fyllde år då. Mm. Så vi tittade på honom lite grann och spelade lite brädspel tillsammans. Vad spelade ni för brädspel? Vi spelade det här Cluedo. Nej. Spelade ni Cluedo? Det här när man ska säga ord och grejer. Det är typ som andra ord, fast man lägger ut en massa kort och så står en massa ord på dem. Ja. Och så får två stycken spelare, en från varje lag då, ja, en bricka som visar vilka ord som tillhör ditt lag. Ja, heter det? Ja, det kanske heter Cluedo. Jag tänker att det heter typ Mr. Spyman eller någonting. Ja, inte riktigt. Det finns väl så här, någon bov som man inte ska ta? Ja. Ah, ja, det kanske är Cluedo, men jag tror inte jag det. Jag vet inte om det är Cluedo. Ah, ja, det var ett brädspel i alla fall. Med precis. Kort, och så körde vi Mastermind och lite annat. Oh, Mastermind, det är kul. När man ska lägga kort i ordning. Vad tänker jag på då? Jag vet inte. Vad tänker jag på? Säger jag fel eller? Mastermind tänker jag på det här spelet när det ligger typ så här. Du får en färgkombination av kulor. Och sen så ska du liksom lyckas få rätt på en... Alltså tänk dig typ som Ordel. När vi spelar där. Ja. Att om du får en bokstav rätt så blir den ju grön. Ja. Och du kan ju få en bokstav rätt som är på fel plats. Ja. Så det är lite samma sak fast det är med färger och kulor istället. Så du ska hitta liksom färgkombinationen. Jag tror det är Mastermind. Okej. Okay. Du menar inte det här tärningsspelet? Nej. Nej. Jag ska ta fram en bild på det här så jag ska förklara vad du gjorde. Det var det vi gjorde på lördagen. Det var jag och Olivia och Kenny hemma hos Mac och Elin samt Alex och Emily och deras hundar var där och mös också. Här. På söndagen sen så var jag hemma hela dagen. Det här är Mastermind. Du kan, Hult kan lägga upp en bild för er som kollar på YouTube hur Mastermind ser ut. Okej, det där är Mastermind. Gotcha. Då heter det där inte Mastermind, det heter något annat. Det som vi körde är ju det här där man får en massa kort. Aha. Det finns kort från 1 till 100. Ja, och så delar man ut det. Första rundan då, ett kort till varje spelare. Man får inte prata utan man ska försöka lägga ut de här i ordning bara. Mm. Och sen klarar man den nivån så går man vidare och har alla två kort var och sen tre och så ska man försöka komma så långt som möjligt eller klara av ett visst antal. Mm. Så där kör vi. På söndagen så var jag bara hemma. Spelade dator och chilla. Och tittade på, det hör jag, det är väl Hult som är utanför. Ja, Hult har nog kommit hit. Hörde en röst. Och tittade på VM-finalen gjorde jag också. Och snackade med min bror på Discord. Så det var min helg. Alltså det var så svårt för mig att komma ihåg vad jag hade gjort i helgen. Jag vet inte varför det är så svårt. Ja, men alltså tror du att det blir så att du inte känner att det riktigt är helg för att du jobbar? Och då blir det svårt att liksom tänka, vad har jag gjort i helgen? För det blir inte en konsekvent
helg. Ja, nej, jag har ju inte riktigt någonsin en konsekvent helg, utan jag försöker ju hitta lite helgdagar här och där. Mm. Som liksom idag så... Det här är Cluedo förresten. Ja, då är, har jag fel där också. Du sa fel namn till båda. Ja, de heter något annat. Okej. Ja, Hult slängde upp en bild på Cluedo där med. Ja. Ja, men jag tror det blir svårt. För att jag jobbar varje lördag, så det är inte riktigt helg för mig. Utan min helg är ju slut på fredagen. Mm. För att jag jobbar lördagen. Och sen så liksom återupptas helgen igen på lördag kväll. Alltså så här, det är ett konstigt... Jag har inte riktigt... om man ska räkna helg som du jobbar inte, mm, så är det svårt för mig. Speciellt när man pluggar, för då är det så här, du har alltid någonting att göra egentligen. Mm. Man får bara hitta små tillfällen här och där och inte plugga. Mm. Och räkna det som ledig tid liksom. Men skulle du inte egentligen kunna inte jobba en lördag och jobba typ en fredag eller jobba en torsdag? För ibland så har du väl alltså en dag, alltså du kan väl ibland lägga upp ditt plugg så att du inte behöver plugga en dag och då kan du jobba istället en dag. Ja, men jag har ju så lite rörande schema, alltså rörande. Rörligt. Och vilket fint schema. Det är rörd. Ja. Nej, men alltså det är olika schema varje vecka i plugget. Ja. Och jag kan ju skriva upp mig för arbetsdagar under veckan om jag vill. Men jag är ju också fast schemalagd varje lördag. Okay. Med att köra boxleverans. Jag kan köra hemleverans i veckorna. Inte så taggad på det. Jag kör hellre varje lördag box. Liksom, för det tycker jag är lite slappare. Och liksom, det är det jag kan. Mm. Fattar. Jag fattar. All right. Messi. Greatest of all time. Eller skulle det ha varit Mbappé? Mbappé? Mbappé. Är det Mbappé eller Mbappé? Mbappé. Han har ju en apostrof på slutet. Men sen också ett franskt namn. Så... Mbappé. Så jag vet inte riktigt hur det uttalas. Men man säger Mbappé på engelska eller Mbappé säger man på svenska. Mm. Allt är ju definitivt inkorrekt. Men Mbappé är ju inte i konversationen om att vara greatest of all time. Nej, men skulle han ha vunnit? Skulle Frankrike ha vunnit VM tycker du? Nej, de vann förra gången. De behöver inte det den här gången. Det är finare att Messi får det. Tycker jag. Mm. För att liksom spika hans karriär. Ja, men karriär, alltså hans legacy liksom. Mm. Så för att Messi, det har ju varit en evig konversation om det här Cristiano Ronaldo mot Messi i fotbollsvärlden, och den pågår fortfarande, kommer alltid pågå. Okay. För att folk, men varför just de två? För att de är liksom, har gjort mest mål i ligaspel genom tiden och såna här grejer. Ah, okay. Alltså vår tids bästa fotbollsspelare, de är så långt före alla andra fotbollsspelare. Mm. När det kommer till det, så och de är så jämna också, så att därför blir den här konversationen om de två. Mm. Men man kan ju ta upp så här med Pelé liksom. Han är väl egentligen greatest of all time. Ingen kan väl ta hans plats. Liksom. Maradona borde vara den här konversationen. Så det är svårt att säga greatest of all time. Mm. För att sporten förändras ju alltid. Liksom. Mm. Så att man kan säga så här, greatest of our time kan man säga. Eller den här nuvarande generationen, den här Messi och Cristiano Ronaldo. God, greatest of our time. Men ja, min åsikt i den här konversationen har alltid varit att Messi är den bästa begåvade fotbollsspelaren. Han föddes med fotboll i blodet. Han är helt, alltså så här, går inte att slå den talangen han har för fotboll. Ronaldo, trots att han nu på senare år har blivit en stor bebis, crybaby, liksom larvar sig riktigt så här, han sjunker lite grann i mina ögon, även fast jag är United supporter och han startade sin karriär i United som ung. Men liksom han har verkligen fallit bort lite grann, men hans tid i United som ung och sedan i Real Madrid går ju inte att diskutera, att han var en fantastisk fotbollsspelare, men han är bästa skapta fotbollsspelaren, okay, tycker jag. Så att det är svårt att jämföra Messi och Ronaldo, för Ronaldo har liksom jobbat för att vara så bra som han är. Han har tränat, han har opererat tänderna, han har liksom verkligen så här, gått in för det, stannat kvar efter varje träning, och man har hört liksom stories om, och han har liksom jobbat för att bli så bra som han är. Mm. Messi bara hade det. Okay. Liksom. Så att, men jag frågade en person som är väldigt insatt i fotbollen och sådär, en kompis till mig, så frågade jag bara, vad står du på för sida? För det var innan, vad spelar ens Ronaldo för i VM? Portugal, mm. Det som ligger i Västindien. Oh. Söder om Västindien. Alltså att
innan de hade åkt ut ur VM. Och då frågade jag så här, vem håller du på då? Och då så fick jag höra hela storyn om varför Ronaldo kanske inte är den bästa personen. Ja. Det finns tydligen en anledning till varför Ronaldo inte har varit i USA på många år. Jag vet inte om du vet det här. Ja, men det finns ju någon story om att han har varit lite äcklig mot ladies. Det är någon som har anmält honom för någonting i alla fall. Så om han skulle åka till USA och landa i USA, han har inte varit där på 15 år eller någonting, så skulle han bli haffad och åka in i fängelse direkt, tydligen. Så då jag fick höra hela den här storyn och så bara, så ja, jag hoppas Messi vinner. Jag har ju hört den här, inte det här om USA har jag inte hört innan. Det enda jag har hört om det här är ju att så här, ja, det var någon som anmälde honom. Det blev nedslaget i court. Okay. Liksom. Så att det var så här, ja, det var allegations, men ingenting kom utav det liksom. Nej. Men det finns så, alltså de flesta, jag går inte runt och ser upp till så här streamers, stora atleter och sådana grejer, för att de flesta är ju på något sätt svin. Messi fick ju... Ja, han kanske också har gjort, jag vet inte, det här var det jag hörde liksom. Messi, alltså till exempel, Messi fick ju court ordered typ, jag tror 2 år i fängelse. Aha, oj. För skattesmit. Ja, okay. Men för att han är fotbollsspelare och så här, så löser de att han gör någonting annat, så han typ betalar av en del av sin bail eller så här, och sen gör lite community service typ. Ja. Och sådana grejer. Så han åkte ju dit för skattefusk liksom, Messi. Och sen så var det snack om att men det var hans farsa och som använde hans pengar fel, eller det var hans agenter eller något så här. Ja. Så det, man vet ju aldrig liksom hela grejen, men ingen är nog riktigt ren. Nej, det är också sjukt att oftast de som åker dit för, eller det är för sig, det är väl det man hör om, men de som åker dit för skattefusk är oftast de som har jävligt mycket pengar. Så jag fattar såhär, inte, varför, såhär, vad ska du skattefuska? Ja, såhär, du har liksom unlimited amount of money, varför ska du skattefuska då för? Ja. Det är inte så att det kommer att göra någon skada för dig om du betalar din skatt som du ska. Man bara, okej. Okay. Men om vi ska gå in lite på, inte för mycket, men jag tycker det är liksom, det är en konstig tid, eller konstig fel ord, men om det är så många streamers, youtubers, kända personer som nu liksom bara, de var inte de personerna som man trodde. Nej. Liksom. Det kommer ut massa skit om alla. Mm. Och man bara, jaha, det såg jag upp till, men nu då vet man det här om dig. Och ja. Hur ska man göra nu? Liksom? Ja, det är svårt. För ibland så, jag tror ju också på det här att separera konsten från konstnären. Ja. Hela den biten. Det kommer ju också köra med fotboll då. Alltså att precis. Spela fotboll i ett lag från personen, den är utanför fotbollen egentligen. Men ibland är det ju svårt också, speciellt också för sådana som är youtubers och streamers som liksom, jag delar med mig av mitt liv och min personlighet till hela världen. Precis. Och då har man fått en falsk bild utav det. Ja. Det är så här att man ska inte böla över folk som visar sig vara rövhål liksom. Nej. Utan det är bara, okej, okay, en idiot. Vi släpper det liksom. Jag försöker alltid, jag är väldigt försiktig och blir så här, anta saker. Även fast det är så här, oj, det här var rätt så illa, om man hör någonting liksom. Mm. Men så här, ja, men då får vi se vad som kommer ut av det innan jag cancelar någon eller cancellerar någon eller slutar och följa dem eller såna grejer. Mm. Men ja, det är ju cancel culture är ju, alltså det kan ju, är lite snabb ibland. Ja, men samtidigt också så det beror på hur den personen hanterar situationen också. Oh ja. Om det är, alltså i många fall så är det ju kvinnor som har varit utsatta och kommer ut med sin story liksom. Och då så ska man, alltså jag tror stenhårt på att man ska vara på deras sida liksom. Alltså för de kan ju, de har ju upplevt det så då. Och då tycker jag att säga nej, du ljuger. Så där kan det är inte, min streamer skulle aldrig göra så. Nej, du skadar det, ju liksom. Det, absolut, där håller jag med dig. Men sen så, ja, fan, det är jävligt knivigt alltså. Jag håller inte med dig om att stå bakom och säga att man ska vara på deras sida. För då har man ju direkt valt en sida. Okej, okay, kanske bara fel hört ordval. Ena sidan. Inte... Jag är helt med dig på att så här, man ska inte så här, slå bort det de säger. Nej. Utan man ska
lyssna, man ska tro på det de säger. Ja, det var fel att säga sida. Och sen så ska man då se hur den andra sidan hanterar det, eller vad de säger. Mm. Och då måste man ju ha samma approach till det de säger. Mm. Och om det sen blir så här att men det här blir ett a legal discussion, då borde det egentligen inte vara det publika ögats sak att vara inblandad i det. Nej. Tycker jag. Utan då ska det gå till court och så ska det skötas där. Court, vad är så jävla svängelse idag? Till rätten, domstol. Liksom. Men sen så är det ju såklart omöjligt att stoppa folk från att tycka saker. Och det ska man inte stoppa folk heller från. Nej. Men just det här, nu säger du att du valde fel ord, men att välja sida tycker inte man ska göra. Men man ska definitivt lyssna och tro på liksom tjejer som kommer ut och berättar om att de har blivit behandlade på ett visst sätt eller så. Det ska man tro på. Så det man inte ska göra då är ju två delar här. Man ska inte gå ut och försvara den här personen och säga nej, den här personen skulle aldrig kunna göra så här, du ljuger. Och man ska inte heller gå på den personen som blir anklagad och säga vad fan är du för äckel, bla bla bla. För man har ju inga bevis, utan det är ord mot ord. Ja. Men det är viktigt att se från bådas perspektiv hur det ser ut. Men ja. Jag har aldrig kommenterat så här, åh fy fan vilket äckel du är, eller bara, varför ljuger du? Ja, alltså, jag undrar vad som driver folk till att komma till den punkten att skriva sådana kommentarer då, och inte bara låta så här. Alltså, man kan ju läsa det och sen bara, aha, okej, okay, det var ju tråkigt. Man behöver ju inte säga välja sida där. Nej, direkt liksom. Precis. Men ja. Ja, nej. Alltså vi pratade om det här. Det har ju hänt alldeles nyligen för en streamer som jag tittar på väldigt mycket. Just det, jag tänkte på det faktiskt när det kom ut och så funderade jag så här. Har inte du sagt att du gillar att kolla på den här personens streams och så? Mm. I do. Så jag tänkte på det. En MMORPG streamer för det mesta. Har spelat mycket Final Fantasy 14, mitt favoritspel. Mm. Jag tycker det har varit liksom väldigt rolig person att titta på hans streams. Och så kom det ut en story som jag läste hela den allegationen som kom. Mm. Och bara shit, det här lät ju rätt så kast. Mm. Men det jag inte gjorde då var att inte tro på det. Och jag valde inte heller att börja tweeta mot den här andra personen. Nej. Som jag följer då. Och liksom så här, jävla idiot eller så. Nej. Utan jag bara shit, vad tråkigt. Och han hade ju lagt ut en tweet och så här, jag har sett vad som skrevs om mig. Jag ska samla mina tankar och sen skriva någonting. Mm. Liksom. Så då får man ju vänta. Se vad som händer. Ja. Så. Alltså, jag tror att det man kan ta med sig från det här också för folk som tittar och lyssnar nu är att du ser inte alltid hela bilden. Nej. Du vet inte vem den personen du kollar på är som person kanske. Mm. Jag menar, jag är kanske inte exakt så som jag är live eller på YouTube. Ja, precis. När jag ska exposa mig själv. Nej, jag kan säga så här, jag löper ingen risk att bli cancellerad. Så vet jag. Det vet jag inte, det kanske någon annan som har, fan det är nu jag blir cancellad. Helvete. Nej, jag vet inte. Vad tycker du? Förutom att jag är mer, att jag pratar mer och kanske är lite mer energisk on camera. Är jag annorlunda on camera än in private life? Du, liksom? Nej, det är ju som du säger. Energin är ju skillnad. Det är en personlighetsskillnad också. Mm. Men det är ju på båda oss två. Mm. Även här inne. Personlighetsskillnad? Eller tänker du persona kanske du persona, tänker att jag menar. Ja. Du är ju en alternativ version av dig själv. Precis. Men du är ju inte någon annan. Nej. Det är inte så att du har andra åsikter eller annan humor eller liksom, utan det är bara eleverat på ett sätt. Mm. Och precis. Och liksom det är samma sak i den här poddstudien också. Vi har aldrig haft så långa konversationer med varandra. Nej. Någonsin. Men då handlar det ju om ett underhållningsvärde. Alltså jag menar, om vi skulle borde nästan göra det någon gång, poddavsnitt som är exakt hur du och jag interagerar med varandra. Det hade varit 2 minuter prat på en timme och resten kanske så här, haha, kolla det här jag hittade på TikTok, ja, eller precis. Den här memen. Mm. Och sen bara, för att ja, vi gör vi är
Ibland så blir det ju att man hänger med polare och bara pratar. Men oftast när man hänger med polare, som det har hänt i hela våra liv, så gör man ju någonting ihop. Spela musik, spela spel, bygger Lego, ut och badar, ut och liksom tittar på film. Alltså man har ofta en aktivitet också. Mm. Och då förväntas inte att man behöver ha lika långa konversationer med varandra. Nej. Och bara prata. Nu när vi poddar så gör vi det. Och då får man dra på lite mera tankeverksamhet för konversationen. Ja. Diskursen. Diskursen. Men, alltså, men jag måste säga att om vi har gjort det nu 12 avsnitt eller vad, så tycker jag att det har varit jävligt kul att göra alla de här avsnitten. Det låter som bara... att jag har fått sista avsnitt när du säger det. Så tack alla! Nej, men jag vill bara uttrycka att jag tycker att det är kul med den här podden. Jag att det, bara, det känns som att du och jag låser upp nya luckor hos varandra med. Och man får börja avsky varandra mer och mer. Ja. Men att, för som du säger, vi pratar ju inte så här mycket annars med varandra. Vi skriver på WhatsApp i våran grupp tillsammans. Mm. Och, alltså, så att det är skönt att få en inblick i ditt life. Mer än det man annars får. Men vi är ganska bra på att prata. Vi håller kontakten i våran grupp som sagt och skriver så här. Det här händer just nu. Jag har köpt en säng för 110 000. Ja. Det var inte jag som gjorde det. By the way. Jag ska inte exposa mig. Fan det var. Pengar finns. Men det var ju någon personalrea också. Ja, så det blir 150 000. Nej. Jag betalar mer så att personalen kan få rea på andra sätt. Nej, men det var 70% rabatt eller någonting. Ja, men det bara lät helt sjukt. Ja. Men för att försöka summera, komma tillbaka till det här lite grann. Nej, du är inte annorlunda på så sätt att du är en helt annan person off-cam. Men? Men? Du, liksom öppnar med, du är lite grann en annan person. Men du är en annan version av dig själv. Vänta, så du säger att jag är samma person, men jag är en annan person? Nej, en annan... En annan nivå av samma person, kan man säga. Du är mer energisk, tonläget när du pratar lite annorlunda. Vad du väljer att fokusera på är givetvis annorlunda. Alltså jag skulle nog säga att... Content scapers. Jag skulle nog säga att när jag spelar in en video är min högsta energinivå. Ja. När jag spelar in streams eller när jag spelar när du streamar. När jag streamar är en så här medel till hög energinivå, för att då ska du också ha energi för hela streamen liksom. Du kan inte använda all energi på en halvtimme. Nej, precis. Liksom. Det är som att springa ett maraton. Ja. Istället för att springa 60 meters. Precis. Mm. Och nu när vi sitter och poddar så är det så jävla låg nivå. Eller, här, alltså, nu är vi i botten här. Nej, men alltså här är det ju. Alltså, du skulle ju inte klara av att sitta och lyssna på mig om jag skulle sitta och skrika allt som jag sa. Liksom. Utan det här är nog den som, den här rösten, det, man kan liksom koka ner till rösten som jag använder. Så är nog den här rösten den som är mest lik som jag pratar annars. Mest genuin liksom. Förutom att jag inte brukar prata så här mycket. Och jag tycker oftast att jag är ganska dålig på att berätta stories överlag. Du är ju fantastisk storyteller. Du börjar bra och sen så har du liksom, du kommer till en brytningspunkt och sen så bara kommer liksom the excitement level reaches 100% och man bara... Nu hittar du ju... Nej. Det... Jag ska berätta hur det är när jag berättar stories. Jag... Ja. Kolla här, nu kommer en 5+ story om hur han berättar stories. Jag börjar berätta om det som min story ska handla om. Jag börjar leda oss mot vart jag vill nå. Jag kommer på en aspekt som kan ha varit viktig. Jag hoppar till den som leder mig på en annan tanke. Så jag börjar berätta lite grann om det. Ah shit, nu har jag tappat spåret. Tillbaka. Då är vi tillbaka på början igen. Då har vi ju ett sidetrack som man pratar i film. Den här scenen ledde inte till att storyn gick vidare. Ingen karaktärsutveckling, utan det var bara en filler. Det händer va. Vi går rakt fram sen, oj shit, en omväg. Fuck, vi måste gå tillbaka. Vi kan inte gå en annan väg in igen. För vi har missat en massa grejer här. Så går jag tillbaka in, fortsätter berätta min story. Hittar en till sidetrack. Och går vilse lite grann. Går tillbaka, sen kommer jag till slutet. Då närmar jag mig min punchline. Då inser jag att antingen så har allting hamnat i fel ordning. Eller så har jag missat massor med grejer. Så då måste jag antingen försöka skita i det och avsluta snabbt för att jag tycker att jag har pratat för länge. Eller så måste jag backtracka igen och rätta alla fel jag gjort på vägen.
och sen hoppa till punchlinen som har tappat all sin effekt. Nej, men det tycker jag inte. Att det, för att med de här side storiesarna som du berättar om, de ger ändå någonting. Om vi tänker tillbaka på bara det här avsnittet nu när du berättade om hur du duschar. Då var ju side storyn att du gick duscha i ett omklädningsrum. Då fick vi ju lära oss att ja, det var konstigt att du började på bröstet liksom. Men det ger ju ändå någonting, för att jag vill ju veta hur du duschar. Och då, ja, det blir ändå bra till slut. Och jag spottar över hela micken. Men tack. Jag tycker att jag kan börja tänka lite för mycket på vad jag säger. Och då så börjar jag tänka på det jag har sagt och glömmer bort vad det är jag vill säga. Aha. Så att men det är lätt. Jag har blivit så här nu på senaste att jag inser väldigt fort att jag går på ett sidetrack. Okej. Okay. Och då börjar jag prata om någonting. Så bara, fast det hör inte till, och då stänger jag ner det så fort. Vilket också tar bort från storytellet. Ja, skitsamma. Ska vi avsluta med en fråga? Det var precis det jag tänkte göra. Men så kom jag på att jag var visst utloggad här. Är du inloggad på våran mail? Nej, jag har aldrig ens loggat in. Nej, okej. Okay. Men så jag loggar in på min mail nu. Och då betyder det att jag inte... Eller på vår mail. Då betyder det att jag inte har sett om det har kommit in några nya frågor. För att jag har inte fått några notiser. För det här ska bli spännande. Låt spännande. Mig hoppas på att jag kommer ihåg lösenordet. Ja då. Då ska vi se här. Ska vi börja med, alltså det är någon som ligger högst upp här som är med ämnesraden väldigt viktig fråga. Oj, det, nu har vi blivit clickbaitade här. Men vi tar den. Eller? Eller är det någonting seriöst liksom? Kanske. Vi kanske ska börja. Vi kan ta den där en annan. Vi kan ta det i nästa avsnitt. För vi kommer faktiskt att spela in ett avsnitt direkt efter det här. För att ha liksom ett avsnitt som kommer upp i mellandagarna. Vi ska ha ledigt. Ha lite ledigt. Så vi kommer säkert att gå in på den då. Mm. Men vi kan ta. Det här är ingen fråga, men här kommer lite faktoid, för vi har ändå gått över tiden här lite nu så. Det här är från Mudai FX. Ordet bulle i betydelse bröd av olika slag har funnits i svenskan åtminstone sedan 1600-talet. Ordet är identiskt med fornsvenskans bulle, något uppsvält eller runt. Så gissa rent spontant att ordet köttbulle kommer från fornsvenskans bulle runt. Puss och kram, tack för en helt medioker podd. XOXO Mudai, 5 landskamper i Fia med knuff. Oj! Fan, det är imponerande. Stort. Men ja, för vi hade ju en diskussion om varför heter det inte köttboll när den är rund. Ja, precis. Det var förra avsnittet eller förra avsnittet eller någonting. Det var när Macke var här. Ja, det kanske var. Ja, just det. Det var när Macke var här. Så frågor och svar avsnittet. Då ställer vi den frågan. Men då fick vi ett bra svar där. Mm. Det är bra. Tack så mycket. För att ni får jättegärna skicka in så här faktoid. Det är kul att ta upp det. Ja. Och fler frågor. För att vi kommer att behöva spela in några avsnitt i förväg i januari. Och vi tänkte köra i alla fall ett frågor och svar avsnitt där. Så bara kör frågor och svar. Så... Vi kommer till dem så småningom. Ja, precis. Men mer än så hade vi inte idag. Vi vill önska er alla en god jul. För att om ni lyssnar på det här innan julafton. Om ni firar jul. Om ni firar jul, annars god hallå. Vad säger man happy holidays på svenska? Trevliga helgdagar. Ja, det borde ju vara den direkta översättningen där. Den direkta översättningen är trevliga helgdagar. Och om ni missar vårt nästa avsnitt, gott nytt år också. Men missa inte det, för det kommer nästa torsdag klockan 06.00 på ställen där poddar finns, men inte Podplay. Och även på YouTube om du vill se oss i videoform. Vi skickar in ni skickar in frågor till synkatpodcast@gmail.com och vi finns på sociala medier som Synkat Podcast. Tack så mycket för att ni har lyssnat den här veckan. Vi hörs nästa vecka. Nu, god jul, gott nytt år som sagt. Ät mycket julmat om du äter det, eller trevliga helgdagar. Nu har vi synkat. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Ja, nu har vi synkat igen. Hej då. Okej, hej då.